Klockan är 25:09, då är hög tid för våra morgongäster. Det är en av länets mest erfarna dansband som är med oss den här morgonen. Och de firar silverjubileum i år. De är nämligen 25 år har de varit ute på vägen och underhållit alla danslyssna. Tidigare hette de Kvarnbypojkarna, men nu heter de Kvarnby. Och just nu sitter de med Robban Tedestedt i vår Skellefteå-studio. Och så här låter de. Till dig. Här är tusen röda rosor som en gåva inom mig. Tusen röda rosor som jag sparar just för dig. När jag ger dig tusen rosor vill jag att du ska förstå varje gång varje blad ger till dig. Kommer tusen nya nästa år, då ska du få ha mig. Ja, här är tusen röda rosor som är gåva ifrån mig. Tusen röda rosor som jag sparar just för dig. Ja, när jag ger dig tusen rosor vill jag att du ska förstå varje knopp, varje blad är till dig. Varje blad i till dig. Applåder för Kvarnby, eller Kvarnbypojkarna som de hette när de började för ganska precis 25 år sedan. I helgen handlade det om 25-årsjubileum för denna världsberömda orkester, världsberömda åtminstone i hela övre Norrland. Jubileet, eller silverbröllopet med publiken, om man nu fortsätter på den tråd Gunnar Hoverberg började här. Det äger rum i Byske Folkets park på lördagskvällen. Annorlunda spelning dessutom. För varken arrangören eller orkestern tänker behålla en enda krona från den spelningen, utan alla pengar går till cancerfonden. Ulf Wiklund och Bernt Wiklund är från Kvarnbyn. Och vad menar orkestern? Börja. Berätta hur det börjar. Ulf. Ja, det började ju att vi fick en blå Kent-gitarr av min far som han hade fått tag i av någon orkesterkille. Jag vet inte var från Kamsjös eller vem det nu var han fick i tagen ut då. Och så, han skjutsade i Kamsjös när det är tiden. Den berömde taxichauffören, ja. Jarl Wiklund i Kvarnbyn. Och han, där kom en Nisse Sjödin hem till oss då. Och började lära oss vissa grepp. Och så vi kom på den vägen då. Till slut köpte vi in mera gitarrer och började träna. Så vi skaffade att taget ett par trummor då. Så det började vi vara på vindan och sand och koppla ihop radioapparater och sådana här grejer som korslöt så blir svart i hela huset. Det var alltså
du Ulf och brorsan Bernt och så då Tage er kusin och granne i Kvarnbyn. Ja, kusin är inte han. Han är inte ens släkt. Han är bara granne. Ja. Och trummis. Du, det här var 1965, då borde du Ulf ha varit 12 år. Jag var 12 år då, ja. Och du Bernt? Ja, jag var 15 då, ja. Då gick ni på centralskolan i Burträsk. Ja. Du kanske inte ens hade gått ut sexan. Nej, jag var kvar i Bygdeträsk. Nej, men du var... Ja, jag var 14. Jag är 2 år och äldre. Ja, då gick du nog på realskola. Ja, jag halkade in via folkskolan, så jag fick gå om 7:an ett år till. Då kom vi in på grundskolan. Så jag fick gå 7:an, 8:an och 9:an. Vad var nu Kvarnby? Visste ni att ni hade en orkester då som skulle heta Kvarnby pojkarna? Nej, det visste vi ju inte. För det där blev ju i... När vi hade tränat och spelat och gjort allt sånt här, då blev ju egentligen sommar, så vi började för att vara träna ute då. Upp i trädgården var vi och träna en sån vacker sommardag. Då kommer en fiskhandlare förbi hos oss. Men det här är därför innan här spelade vi mycket på vårdhemmen och på sjukstugan och överallt var vi och spelade. Soarier och skyltfönster i Burträsk. Ja. På Skyltsanda. Ja, Skyltsanda. Granäs vårdhem. Ja. Sådana där grejer började vi. Och till slut när vi var tränade där uppe i trädgården då kom det fiskhandlaren här och han hade sina känningar med en Arvi uppe i Kattisträsk. Och han sa att jag ska fixa er en spelning där. Ja, det trodde vi inte på. Jag gick väl bara någon vecka där, ringde och sa att vi skulle spela det. Och då hade vi inget namn. Så här var det bråttom. Var det bråttom att hitta sin namn. För vad hade hetat Bults därför? Tack vare Bernt, Ulf, Tage och Leif. Den basisten hette Leif. Så vi tog ju första bokstaven nu varje. Jaha. Sen då var det evigt kris om namnet. Då tog vi bara heter Kvarnbypojkarna. För där fanns ju de här Kampsjöpojkarna. Det passade bra med Kvarnbypojkarna. Ja, men det var ett ganska slagkraftigt namn. Ingen har kunnat tveka på vilka det var. Det går inte att blanda ihop er med någon annan grupp. Nej, och sen så vi var väl lite inriktade på att spela eller typ mogen dansmusik. Alltså. Så det är klart att det var väl kanske lite styr. Annars fanns det ju massa, det växte ju upp popband enormt där under mitten på 60-talet. Spelade ni aldrig några poplåtar? Nej, det var nog lite, för det var ju Sven Ingvars och det var ju Sten och Stanley och det här köret som gick då för våran del. Så det blev egentligen det som... Varför? Var ni intresserade av den musiken redan då? Ja, jag var 12-14 år. Jag tror det. Ja. Jag tror det. Varför? Fanns det något särskilt? Ja, vi tror väl att vi fick väl bra gehör för den publik som vi ville spela för. Alltså. Det var en ganska bred publik. Som, jag vet just när Sven Ingvars kom med sina låtar, det var ju som Hardeles rocklåtar det också, fast de gjorde dem på svenska. Och det var ju mycket ungdom som sjöng med och till exempel som Börja om från början och de låtarna som även ungdomarna tyckte om. Men tyckte ni inte själva om den här musiken? Ja, absolut. Det här ska vi inte sticka under stol. Vi har spelat musik vi gillar. Och jag tror inte det går. Håll på att spela dansmusik om du inte gillar det du gör. Det går inte att kompromissa och inte tycka om det man håller på med. Och att Kvarnby gillar Yngve Stors gamla slager från 50-talet. Alloa är det ännu ingen tvekan om. Thank you.
Aloha är med Kvarnbypojkarna som orkestern fortfarande hette 1978 när den här skivan var inspelad. Och då kunde den väldigt uppmärksamme också upptäcka att det hade kommit med blås i sättningen. Blåsaren som heter Christer Nyström har tagit plats vid mikrofonen. Ja, du har ju varit med snart i 13 år, halva tiden, Christer. Ja. Hur är det att vara så här ny i orkestern? Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det. Det är väl... Är det de gamla som bestämmer? Det vill jag inte påstå, utan det är väl en ganska demokratisk orkester i allting i stort sett. Vi pratar ju igenom allt från kläder och investeringar och allt, alla låtar till exempel, och låtvalet är vi ju överens om. Ja, hur ni var klädda på 70-talet ska vi väl inte gå in på här, men hur är ni klädda idag? Ja, det är väl förknippat kan man säga med byte av namnet lite grann också, där vi gick från Kvarnbypojkarna till Kvarnby då. Vi tyckte att det här med pojkarna hade vi möjligen vuxit ur den rollen. Så att därmed också så började vi klä oss möjligen lite mera med skjorta och slips och kostymer och den varianten. Tidigare så var det mer eller mindre clownbetonat kan man säga. Det var mycket färgglada, roliga utställda byxor och det här med centimeter 57-58 centimeter i byxvid längst ner och den typen. Du har de mäta. Ja, vi pratar ju mycket om det där. Det skulle vara alltså så stor eller så vida byxor som möjligt alltså. Christer, du har ju spelat med många orkestrar. Vad är det som är speciellt med Kvarnby? Första intrycket när jag kom med, det var väl i princip att jag upplevde det lite mera professionellt på det, när man pratar om ekonomi och i stort sett allting som vi gör är lite mera professionellt än vad jag har varit van vid tidigare. Även om inte orkestern i sig är professionell, utan det amatör. Vi är ju deltidsmusiker ändå. Mm. Musikaliskt sett då, hur identifierar man egentligen Kvarnbypojkarna? Vad säger ja, du Ulf? Ja, det är ju... Ja, vi försöker hålla en viss stil på våra låtar och håller på att byta hela tiden låtar så att vi känner själv spelglädje när vi kommer ut att det här är nya låtar och vi tror där vi kanske vinner i långa loppet, att vi hela tiden kommer vi nytt material. Vi kör inte fast i några gamla låtar, tror jag. Även om låtarna kommer och går i perioder, så att säga. Ja, när du säger det så kommer jag tänka på en artikel jag läste där de berättade om Trio med Bumba. De har ju också rätt många år i branschen. Mm. Jag vet inte om det börjar vara 40 år snart. 35 kanske. Där de berättade en historia om mitt i ett instrumentalvarv på en låt så frågade sångaren: vilken vers är det? Och trummisen svarar: vilken låt är det? Finns den där risken när man håller på så länge som er? Att det börjar gå för mycket på rutin, man glömmer av vad man håller på med. Ja, visst har det förekommit några gånger när vi har, eller jag vet en gång i Kusmark, när vi körde 20-25 sekunder med två olika låtar. Fast de börjar i samma tonart. Den ena hette Röde Rosen, den andra hette Röda Sandens Dal. Ja. Och halva orkestern spelar i stort sett 20 sekunder på den ena låten och resten den andra. Så vi stannar ju av bara och bad om ursäkt och så körde vi igång igen. Det är ju det som är problem. Många i intron på låtar är ju ganska lik sig. Är det någonstans man bommar, är det på intron. Så det är där man måste tänka till, vad är det nu för låt vi ska igång med? Och ni är ju inte notbundna. Vi är inte en dugg noter. Vi har inte ett papper på. En not kan ni spela inte. Jag får inte över den där prickan på gitarren. Men repertoaren sitter den, om vi säger. Alla låtar ni har spelat. Finns de där någonstans? Under 25 år? Ja, i minnet? Jag räknar igenom nu i förra dagen vad jag hade skrivit. Jag har skrivit en cirka 2000 texter under de här åren. När jag har nästan 6 fulla permar nu med texter. Och det är om jag bläddrar igenom i den, inte kan jag alla låtarna, då får jag tänka till vad var det här för låta. I
under 25 år, om man börjar räkna ihop det hela, så handlar det naturligtvis om en vansinnig massa timmar i träning, i bussarna, i turnéfordonen, i upppackning, utpackning, soundcheck och olika ställen. Slagnäs, Lauker, Kattis, Träsk där ni börjar. Ja, listan är ju nästan hur lång som helst. Vad minns ni utav det här? Ja, vi minns vissa spänningar, minns man ju kanske mer än någonting annat. Det var ju framförallt från starten när det hände en hel del inom, till exempel nyårsafton uppe i Övertorne. Det var ju en speciell spelning. Vi kom dit som 1968-69 tror jag vi spelade någon gång. Det skulle ju vara en strippdansös där. Och vi kom dit orutinerade. Hon ville vi skulle spela då under striptisen där. Men om vi skulle väl ha någon där tjatcha rumba historia där, men det kunde vi inte. Vi spelade en tango åt. Ja, var hon nöjd? Ja, det tvivlar ju starkt på. Så det är ju vissa. Och sen här med vädret, 36 grader i Lauker, det är ju fyra personer. Man fick sitta och skrapa utan hela vägen hem. Kommer någon publik då, det 36 grader kallt? Ja, fyra personer. Fyra personer i publiken. Ja, det tror jag två var ordningsvakter blir det. Ja, i efterhand är det ju vansinnigt roligt. Ja. Du, framtiden då, finns den för Kvarnby? Ja, vi har, framtiden finns ju, men det beror på vad vi har för målsättning. Det är väl den. Vi försöker väl att minska omkretsen på våra spelningar. Det är ju det som sliter på oss. Det är ju resorna. Annars har jag hört rykten om att när Kvarnbypojkarna hoppar in i bussen, då är det, ja, nu ska vi ut och spela igen. Det är den inställningen fortfarande efter 25 år. Ja, för mig personligen är det så, när klockan är 3 på lördag eftermiddagen, då går jag och vandra. Då är det dags att iväg. Du längtar inte att få sätta och se tips extra, inte? Nej, tips extra säger jag inte. Men vi ser väl roligt att vara hemma med familjen ibland. Det är mycket roligt. Mm. Så nya låtar och så fortfarande känsla att det är roligt. Det är det som driver. Det är ju publiken också som gör. Jo. Som gör just det här med känslan att det är skojigt fortfarande att spela. Mm. Det är ju publiken som helt och hållet avgör hur länge man fortsätter. Om publiken tycker att det är skojigt och tycker att vi spelar hyfsat, då går det ju fortsätta. Första låten vi hörde på, ni fick ju applåder där. Både före och efter låten. Det är inte alla som får. Det förekommer ju på vissa ställen. Det är ju mer eller mindre, ska vi säga, tydlig publik. Mm. En del, de är jätte spontana och applåderar. Och på andra ställen så händer ingenting. Om ramlar de kanske klappar händerna. Ja. Byske Folkets Park, det var ju ett levande ställe för 20 år sedan. Där publiken verkligen var på gång. Nu ska ni spela där. Mm. På lördag kväll 25-årsjubileet. Varför väljer ni att spela i Byske? Det är på grund av, först och främst tycker vi själv nästan att Byske Folkets Park var det stället inom här övre Norrland där verkligen mogendansen kom igång ordentligt i början 70-talet. Där det verkligen sa klick och gick igång. Det sa klick på luckan och klockan var kvart över 9. Ja, och så är det så att alla våra tre orkestermedlemmar som nu spelar har börjat i Byske Folkets Park. Jan-Olof började, basisten, och Jan-Olof Marklund och Christer Nyström här började, och våran nuvarande klavertur Sören Sundström började också i. Så därför väljer ni Byske och inte Kattis Träst, och den ska ha jubileum nu? Ja, det är av temperaturen. Också. Okej, och sen ska vi tillägga att alla pengar går till cancerfond, så att entrén får vara hur hög som helst. De får betala hur mycket de vill. Ta gärna checkblocken med sig. Ja, lördag kväll 25-årsjubileum med Kvarnby i Byske Folkets Park. Intäkterna går oavkortat till cancerfonden. Jag ber att få tacka Christer Nyström, Ulf Wiklund och Bernt Wiklund ifrån denna berömda orkester Kvarnby. Så här låter de när de spelar Dance with a Dolly. Dress up tonight, I dance by the light of the moon. I'm gonna dance with you.
Det var Robban Tedestedt som hade träffat 25-årsjubilerande dansbandet Kvarnby. Och Kvarnbypojkarna, som de hette tidigare, numera Kvarnby. I vår Skellefteå-studio.